spåret och springer de svarta blitzen. Nej, nu springer svarta blitzen om åtan. Nej, nu springer åtan om svarta blitzen. De ligger sida vid slutspröten. Det blir oavgjort. Domarna måste då kolla upp vem som vann. Domarna tittar just på den. De kör den fram och tillbaka, men det är omöjligt att se vem som är först i mål. Domarna ser nu på den andra filmen. Och där, vad gör åsnan? Räcker ut tungan åt svarta blixten och får tungan först över mållinjen.